Filip heter jag, jobbar i Göteborg för Pia Bassvalls väglabb. Sysslar mycket med bitumenfrågor. Och idag är jag här av anledningen att jag är medlem i bitumenutskottet. Som ser ut som följer. Vi har ju både representanter från leverantör, beställare och även entreprenörer. Där vi diskuterar frågor som rör bitumen, metodrevideringar, specifikationer. Sändarbete och lite åt det hållet. Hemsidan, som någon har sagt förut, så finns det väldigt mycket information. Så ser den ut 2015. Jag skulle prata idag om övergång från kapillärviskosimetra till rotationsviskosimetra. Och jag brukar alltid vilja börja med en kort historik. Hur började det hela? Den metoden vi använder idag härstammar från 1890-talet. Ha det i åtanke nu. 1890 uppfinner Wilhelm Friedrich Ostwald den första YouTube. YouTube från början är alltså inte nätbaserad, utan den ser ut så här. Det är för att den har formen av ett U. Ha det i åtanke. 1890-talet. 30-talet uppfinns den första utrustningen som ska kunna testa dynamisk viskositet. Det här är en så kallad falling ball viscometer. Metoden går ut på att man fyller ett cylinderformat rör med en vätska. Vilken vätska som helst, applicerar en boll längst upp, alltså tillför en form av kraft. Sen klockar du tiden det tar för den att komma från topp till botten eller mellan vissa punkter. Då får du ett mått på viskositeten. Om vi hoppar lite längre fram i utvecklingen så kan man säga att den moderna eran börjar 1960. Där är den första utrustningen för att mäta mäta dynamisk viskositet med hjälp av rotation. Fördelen med den här typen av utrustning är att den går betydligt snabbare. Du applicerar en kraft som du kan härleda sen och göra om till en form av viskositet. Trög kraft, hög viskositet, mindre kraft, lägre viskositet. 1960. Som ni ser så är ju inte utrustningen världens mest lätta och diskreta utrustning. Det har hänt en del på området. Kommer till detta. För att förstå problematiken så måste vi titta lite grann på vad är viskositet. Och vi som nu sysslar med att testa bitumen har två metoder att förlita oss på egentligen. Som så det ser ut nu med hjälp av specifikationerna. Och då är det en metod för dynamisk viskositet och en för kinematisk viskositet. Skillnaden däremellan ska jag också komma till. Man brukar säga att viskositet är läran om en vätskas inre friktion. Vilket är ganska bra uttryck. Det är ganska lätt att förstå. I engelsktalande länder snackar man om resistance to flow. Den här nätta beskrivningen har Nationalencyklopedin för dynamisk viskositet. Jag ska inte rabbla den för. Jag brukar inte själv vara någon fan av långa textramser på. Men det är inte jättelätt att förstå principen. Tittar man då på kinematisk viskositet. Så är den beroende av den dynamiska viskositeten genom densiteten. Då kan man ju ställa sig frågan. Behöver vi kinematisk viskositet inom bitumen? Med tanke på att densiteten vet vi ligger väldigt nära 1. Du får alltså ett värde som du ska dividera med 1. Det känns lite. Ja, gå över ån efter vatten. Och om man ska sammanfatta detta på ren svenska så kan man säga så här. Dynamisk viskositet är en viskositet du får ut efter att du tillfört provet en viss kraft. Kinematisk viskositet förlitar sig på tyngdkraften, gravitationen. Ingen mer kraft tillsätts. Det säger sig själv att när vi har något så trögflytande som bitumen så är dynamisk viskositet bra mycket lättare än att vänta på den kinematiska viskositeten. Den moderna eran då. 1960 kom rotationsviskosimetern. Så här ser den ut idag på de allra flesta labb. Det finns andra fabrikat också, men jag tror att denna är den som är mest spridd. Den kom på 80-talet någon gång. Man kan väl säga så här att i likhet med den vi såg från 1960 så har vi ett värmesystem här. I denna sätts det ner en cylinder gjord av aluminium oftast med ett visst prov, en viss mängd. Här går en pinne som ni inte ser, men tro mig, det finns en pinne. Som man hänger på sin speciella spindel som ser ut så där, som har väldigt exakta geometriska dimensioner. Som gör att man kan räkna
på kraften som behövs helt enkelt. Kortfattat kan man väl säga det att olika typer av styrvete i bitumen använder man olika storlekar på spindlarna. Provet hälls ner i en provbehållare som är cylindrig format. Och sen roterar denna spindeln och kraften som alstras där uppe eller som krävs för att du ska rotera runt översätts till en viskositet. Ganska så smidigt i förhållande till. Man kan få kurvor på den, det är också en jättestor fördel. Det här är ett exempel från när vi kalibrerade våran. Här nere ser ni rotationen som krävdes. Ni kan lika gärna få så att det är temperaturen vi mäter. Och så får vi viskositeten i Y-led. Det går också jättebra. Går att göra den väldigt automatiserad. Det styr man ju helt enkelt själv. Det beror på vad det är man är ute efter. Om vi tittar på metoderna som vi använder idag. Oops. Då går det med små öron. Vad är då problemet med kapillärviskosometrarna? Det här är våran utrustning på PEAB. Här har ni en vakuumregulator. Ett vattenbad där vi okulärt tittar på att vi hamnar på rätt nivå med bitumenet. Jag ska visa strax hur rören och sånt ser ut också. Vakuumet som vi reglerar här ska ligga 400 millibar under gällande lufttryck som vi mäter här. Det känns väldigt 50-tal. Så här ser rören ut som vi använder. Man kan väl säga att här hälls bitumenet i upp till en nivå av streck E. Sätter igång provet, eftersom vi har tillämpat vakuumundertryck, så kommer provet vilja röra sig uppåt. Tiden det tar i sekunder ifrån streck 1 till streck G gånger den unika konstanten för det respektive rör är den dynamiska viskositeten. Det kräver ju att du har en person som sitter med en tidtagarur, klockar när det börjar, när det slutar, och det krävs också att du håller reda på konstanten. Du får alltså kalibrera dessa ganska många gånger, ganska noggrant för att få ett bra svar. Hur bra det görs, låter jag vara osagt. Den kinematiska rom, det sa jag förut att du tillför ingen extra energi. Så är det. Rören ser lite annorlunda ut. Men så här ser vårat ut. Ett oljebad eftersom vi har en temperatur på 135 grader. Då ser rören ut så här. Sammanfattat kan man säga att röret går ner, går runt, går upp och runt och ner. Väldigt svårt att få det snyggt på presentationen. Ni får bara lita på mig att så är fallet. Här tillämpar man ett lätt undertryck för att starta provet, initiera det. Då kommer provet vilja vandra. Och sen sammansåkar tidtagarur, tiden mellan E till S gånger rörets unika konstant så får du den kinematiska viskositeten. Jag kan ju säga att vi har bitumen att jobba med och rengöringen av dessa rör är ju... Det är något av en straffsyssla. Nu är det jag som rengör dem så jag låter inte andra göra mitt skitjobb, men så är det. Det är en straffsyssla. Det är mycket lättare att använda annan typ av utrustning för rengöringens skull. Bland annat lösningsmedels användningen, bland annat. Tittar man på fördelar och nackdelar. Rotationsviskosimetern klarar av att göra viskositetsberäkningar vid flera temperaturer. Du kan alltså få ett helt svep. Du får se den viskositeten vid flera olika temperaturer. Och som bland annat Safat så förut att blandar du i filler, då får du jättesvårt att använda rotation, eller kapillärrören för det fastnar. Det behöver du inte vara orolig för här på samma sätt. Det är mycket lättare att rengöra. PMB, samma sak. Det kan du inte heller köra med kapillärrören. Och som sagt, den går att programmera och göra den väldigt automatiserad. Du behöver alltså bara starta, gå därifrån och sen har du ett resultat. Du behöver inte stå och titta. Om man ska se nackdelar om du är en nackdel. Jag sa förut att densiteten ligger nära 1. Den klarar inte av att mäta den kinematiska viskositeten. Men vi vet också att kinematisk är samma sak dynamisk genom 1. Så jag vet inte hur stort behovet är. Ta lite längre tid att lära sig. Och problemet med Brookfield som det har varit är att många har den men ingen har använt riktigt skarpt. Jag tror det här leds till temperaturstyrningen så som den ser ut. Vi har modifierat våran och får mycket mer exakta resultat. Så det går att lösa. Kapillärrören då? Det finns ju fördelar där också.
Som ni ser här så är det inte konstigt vilken jag förordar. Det är ganska många färre fördelar. Det finns på ganska många ställen. Väldigt enkel metod att genomföra. Man kan väl säga som så här att nackdelarna är precis motsatsen till vad jag hade på den förra bilden. Jag kan inte köra PNB, vilket är problem för oss eftersom PNB kommer mer och mer. Och ska du då dessutom börja blanda in filer, då kommer du få ett helvete med rören. Rengöringen som sagt. Och det låser ju en laborant under en viss tid som ska titta på ett rör och göra en okulär bedömning. Ta tid och stanna tiden. Inte så resurssmart egentligen. Man hinner mycket annat på den tiden. Som en följd av detta beslöt vi i bitumenutskottet att vi skulle hålla en ringanalys. Det har stått ringanalys. Jag kallar det för miniringanalys för den gjordes ganska så hastigt. Vi var 7 labb som deltog. Många som var med den här gjorde det för första gången. Så många väldigt enkla misstag gjordes, inklusive av mig själv. Vi har aldrig kört det riktigt skarpt. Vi hade bara testat utrustningen och många hade samma problem. Här kan man säga reproducerbarheten enligt standard. Längst ner är den som avser rotationsviskosymmetern. Så ni ser att den har en högre reproducerbarhet än vad de andra har i procent. Och det är väl kanske därför som det är lättare att klara kraven. Men jag tror man kan snäva till den här ganska bra om man jobbar mer med metoden. Det är bara okunskap egentligen som gör att den är så hög. Det som vi blir lite mer ställda över är att de metoderna som det ställs krav på enligt 12591, vilket är specen för penetrationsbitumen, de klarar inte vi. Vi är ändå de som kör väldigt mycket bitumenprov, men även om vi var 7 labb så klarar inte vi reproducerbarheten. Och det är väl lite grann det vi har sett i Nestes årliga ringanalys som de flesta är med i. Det sprider ganska mycket. Det var däremot mer glädjande, framförallt för min egen skull eftersom jag propagerat för detta, är att den klarar sig betydligt bättre, den här med rotationsviskosymetern. Så här var resultatet, om man ska sammanfatta det hela. Kinematisk viskositet vid 135, nej. Dynamisk med rotation vid samma temperatur, då klarade vi det allihopa. Notera nu att detta är första gången många använder utrustningen och gjorde väldigt många basala enkla fel. Dynamisk viskositet vid 60. Klarade vi inte. Vi var 7 labb. Dynamisk viskositet och fallerade vi på 2. Troligtvis beror det på okunskap. Vi kan väl säga som så här att bristen på erfarenhet var ganska stor. Vi valde fel storlek på spindlar något av oss. Så vi gjorde inte riktigt så som det var tänkt, tror jag. Och den, framförallt den största bidragande orsaken tror jag var att den utfördes under beläggningssäsong. Vilket gjorde att andra prover kom i första hand. Deadline så går inte riktigt att flytta på. Och då hamnar en frivillig ringanalys inte jättehögt på listan. Slutsats. Vi bör spela in metoden som är lämplig kandidat för viskositetsberäkningar i kommande specifikation. Jag vet om att Torsten Norden senast från igår som är ordförande i bitumenutskottet att vi har fått grönt ljus som en notering i metoden framöver att vi får använda den här typen av beräkningar och viskositet om vi kan påvisa att vi klarar av att jämställa dessa metoder. Vilket är väldigt glädjande. Vi föreslår också att en utökad ringanalys bör genomföras. Inte under beläggningssäsong. Och då tror vi att vi är hamn. Med det så var min presentation slut.